Och kammarens sammanträde har återupptagits. Vi fortsätter nu debatterna med anledning av statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och vi börjar med utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraternas svar på interpellation 423 av Markus Wiesel, Sverigedemokraterna, angående folkmord och ofrivillig organskörd i Kina. Varsågod, utrikesministern. Tack, fru talman. Markus Wiesel har frågat mig om jag har vidtagit några åtgärder i syfte att verka för att Kina och fler länder ansluter sig till Santiago-konventionen eller på andra sätt verkat för att stoppa kinesisk organskörd. Vidare har Markus Wiesel frågat mig om jag lyft organskörden i internationella sammanhang samt med kinesiska företrädare eller om detta kan förväntas ske framöver. Slutligen har Markus Wiesel frågat mig om jag håller med om att det som sker mot uigurer i Xinjiang-provinsen i Kina är att betrakta som ett folkmord och om så är fallet vilka initiativ jag är beredd att ta med anledning av detta. Regeringen fördömer starkt alla former av handel med mänskliga organ var i världen de än sker. En konvention mot handel med mänskliga organ, den så kallade Santiago-konventionen, antogs av Europarådet 2015. Sverige deltog aktivt i förhandlingarna och antagandet av konventionen och stödde fortsatt anslutning av andra länder. Förslag på åtgärder som krävs för att Sverige fullt ut ska kunna leva upp till konventionens krav lämnades 2019 i ett betänkande Santiago-konventionen mot organhandel. Betänkandet har remitterats. Regeringen ser allvarligt på de anklagelser som framförs angående handel med mänskliga organ i Kina. Detta är också en fråga som EU-kretsen följer noga. EU har vid flera tillfällen lyft frågan om handel med mänskliga organ i den dialog som regelbundet förs mellan EU och Kina om mänskliga rättigheter. Regeringen ser mycket allvarligt på situationen för mänskliga rättigheter i Xinjiang. UDs senaste rapport om situationen för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i Kina från 2019 konstaterade att inskränkningar i individers åtnjutande av mänskliga rättigheter är särskilt förekommande i Xinjiang. Flera av FNs specialrapportörer för mänskliga rättigheter har också uttalat sig över utvecklingen. Det är genomgående av stor betydelse att det internationella samfundet får tillträde till Xinjiang för att på plats skaffa sig ett detaljerat underlag om utvecklingen. FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter har meddelat sin avsikt att resa till Xinjiang. Sverige stöder fortsatt EUs begäran gentemot Kina att ge högkommissarien meningsfullt och obehindrat tillträde till regionen. Givet den allvarliga situationen införde EU den 22 mars 2021 sanktioner mot fyra individer och en enhet med anledning av kränkningarna av de mänskliga rättigheterna i Xinjiang. Det är viktigt att EU fortsätter att agera enigt. Att folkrätten, inklusive de mänskliga rättigheterna, upprätthålls berör hela det internationella samfundet. Därför har Sverige och EU vid ett flertal tillfällen tagit upp situationen i Xinjiang i mötet med kinesiska företrädare. Både Sverige och EU har vid ett flertal tillfällen uttryckt oro över situationen för mänskliga rättigheter i Xinjiang, inklusive FNs råd för mänskliga rättigheter, senaste möte i mars 2022. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Ordet går nu till interpellanten Markus Wiesel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Den här interpellationen lyfter frågor om grundläggande mänskliga rättigheter som vi bara kunde hoppas inte skulle behöva lyftas år 2022. Det är särskilt beklämmande att de här övergreppen som vi ser, det handlar inte om barbariska övergrepp från terrorsekten IS, utan det vi talar om, det handlar om övergrepp som är statssanktionerade. Sanktionerade av ledningen för ett av världens mäktigaste länder. Därtill handlar det om ett land som Sverige och hela västvärlden på olika sätt har täta förbindelser med. Såväl handelsförbindelser som diplomatiska förbindelser. Rapporterna om organskörden i Kina är milt uttryckt fruktansvärda. Det vi ser vittnar om en sån obegriplig grymhet att vi inte ens kan sätta oss in i den fasa som människor lider i just nu. Människor bokstavligen slaktas med eller utan bedövning. För sina organs skull, och om de inte mördas strax före denna stöld så avlider de under eller efter själva stölden.
För att bevara organen färska tvingas kommande offer att sitta fängslade, ofta i direkt anslutning till operationssalen. Fru talman, jag vill vara tydlig med att jag är övertygad om att såväl utrikesministern som övriga regeringen delar den fasa jag känner när jag tar del av de här uppgifterna och när jag läser om vad som sker i Kina. Jag blir dock en aning besviken av att utrikesministern i sitt svar säger att man ser allvarligt på de anklagelser som riktas mot den kinesiska staten om handeln med mänskliga organ. Det vi diskuterar är ju faktiskt inte en fråga om anklagelser, utan det finns omfattande stöd för att det här barbariet är verkligt. Så sent som för ett par veckor sedan, närmare bestämt den 4 april, så kunde vi läsa en studie som publicerats i American Journal of Transplantation, som är en av USA:s mest ansedda medicinska tidskrifter. I denna har 348 vårdarbetare och forskare från 56 olika kinesiska sjukhus gått igenom över 120 000 kinesiska publiceringar angående organtransplantationer. Gruppen har identifierat minst 71 vetenskapliga artiklar där läkare har skurit ur hjärta och lungor från donatorer utan att i förväg konstatera att donatorerna är hjärndöda. Och det här är också ett bevis för att de har mördat enbart för organens skull. Kommunistdiktaturens respekt för människoliv eller förståelse för det lidande som människor utsätts för är närmast obefintligt. Det enda som spelar roll i deras värld är att krossa det ideologiska motstånd som kan tänkas finnas. Det vill säga människor som förespråkar demokrati eller har ett avvikande sätt att leva. Därtill ser de ett ypperligt tillfälle att tjäna pengar, och i det här fallet genom att stjäla mänskliga organ. Utrikesministern nämner i sitt svar om att EU-kretsen ser med allvar på detta, och jag har ingen anledning att betvivla det. Jag tror att EU-kretsen också vill göra rätt. Men en av de frågor jag lyfte, det är om det är så att utrikesministern själv eller den svenska regeringen har agerat specifikt i just den här frågan. Vilka egna kontakter har man tagit och hur framgångsrik har man varit i de kontakterna? Vidare så undrar jag om det är så att ministern ser att det kan finnas anledning att vidta andra åtgärder, nationella åtgärder, exempelvis en svensk lagstiftning mot detta. Tack, fru talman. Tack för det, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig återigen understryka att regeringen fördömer alla former av handel med mänskliga organ var de än sker. Och därför deltog Sverige aktivt i förhandlingarna med antagandet av Santiago-konventionen, eller som man också kan säga Europarådets konvention mot handel med mänskliga organ. Och bekämpa handel med mänskliga organ, det är en gränsöverskridande utmaning. Regeringen stödjer därför fortsatt anslutning av fler länder till konventionen. När det gäller den här konventionen så antogs den ju i mars 2015, och den har tre huvudsyften. Det första är att förebygga, förhindra och bekämpa handel med mänskliga organ genom att föreskriva att vissa handlingar ska straffbeläggas. Det andra är att skydda brottsoffers rättigheter i fråga om gärningar som straffbeläggs i enlighet med brottsoffers rättigheter. Och slutligen är syftet med konventionen att främja nationellt och internationellt samarbete när det gäller insatser mot handel med mänskliga organ, alltså även i Kina och i andra ställen där det förekommer. Både medlemsstater av Europarådet och icke-medlemsstater kan ansluta sig till konventionen. Och om fler stater väljer att ansluta sig, då är ju det en väldigt positiv sak. Det står ju i Santiago-konventionen just förslag på hur man ska hantera det, inklusive naturligtvis i det land som Markus Wiechel tar upp, men också i andra länder. Och nu är den här utredningen ute på remiss. Tyvärr har det blivit lite försenat, därför en stor del lagstiftningsarbete fick senare läggas på grund av pandemin. För det var så mycket lagstiftningsarbete som måste komma under det. Men det betyder inte att inte denna frågan fortfarande är aktuell, och det är en viktig fråga. Tack, fru talman.
Tack så mycket för det, Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och jag vill tacka utrikesministern för ett väldigt tydligt svar rörande den här processen som förekommer. Däremot så uppfattade jag inte att ministern berörde frågan om en svensk lagstiftning. Det är ju ett flertal länder som har vidtagit egna nationella lagstiftningar. Israel, Spanien, Italien kan nämnas som exempel. I USA så har man tagit fram, amerikanska kongressen tog under 2020 fram en lagstiftning, Stop Forced Organ Harvesting Act of 2020. Och i brittiska parlamentet antog man en liknande lagstiftning. Därtill så bara för en eller ett par veckor sedan så lyfte man ytterligare behov av att förstärka sin inhemska lagstiftning i Storbritannien. Just med tanke på vilket fruktansvärt barbari det här är. Men det handlar inte bara om organstöld, den här interpellationen. Jag tänkte även lyfta andra delar, för att det finns ett uttalat mål från den kinesiska diktaturen om att helt enkelt eliminera vissa människor eller folkgrupper. Falun Gong-rörelsen till exempel, som hade ungefär 70 miljoner utövare enligt Pekings egna uppskattningar 1999, kan idag ha så lite som 7 miljoner. Man hade som uttalat mål att faktiskt eliminera dessa. Och det sa faktiskt generalsekreteraren för det kinesiska kommunistpartiet uttryckligen. Utöver det så har vi återigen andra folkgrupper som till exempel tibetaner, uigurer och så vidare som man bokstavligen vill bli av med. De ska inte få ha sin egen identitet, de ska inte få ha sin egen religion, de ska inte få ha sitt sätt att leva och de ska definitivt inte tycka någonting om hur kommunistpartiet styr Kina. Och vi har ju sett flera parlament runt om i världen där man faktiskt har erkänt det som sker i Xinjiang, inte minst, som ett folkmord. De vittnesmål vi får där är återigen fruktansvärda. Det är rena koncentrationsläger. Det är en företeelse som vi är många hoppade skulle vara passé år 2022. Men så är det inte fallet. Hur ser utrikesministern på detta? Jag tycker tyvärr att det var otydlig formulering i svaret när det kommer till just folkmordfrågan. Är det så att utrikesministern ser eller anser att det är ett folkmord som begår i Xinjiang och andra delar av Kina, eller är inte det? Och sen återigen då, när det kommer till frågan om svensk lagstiftning, är det så att man kan tänka sig att, som likt andra länder, Storbritannien, Italien, Spanien och så vidare, att anta en svensk lagstiftning? Tack. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju självklart att regeringen ser oerhört allvarligt på situationen för de mänskliga rättigheterna generellt i Kina. Och vi följer ju den här situationen väldigt noga. Inte minst då i Xinjiang. Huruvida de här övergreppen och kränkningarna ska bedömas och utgöra folkmord, det måste man avgöra efter en noggrann och grundlig granskning av fakta och bevis. En annan viktig aspekt, men inte avgörande vid en sån bedömning, det är om till exempel en nationell eller internationell domstol eller tribunal har prövat frågan. Frågan om hur de övergrepp som begås ska betecknas påverkar inte vår omedelbara ståndpunkt, nämligen att Sverige fortsätter att vara helt emot det som sker i Xinjiang och fortsätter att agera mot det. Men däremot så vill vi ju att detta bland annat ska kontrolleras av FNs kommissarie för mänskliga rättigheter. Både Sverige men också EU har tagit upp situationen i Xinjiang i flera internationella sammanhang, i möten med kinesiska företrädare. Senast gjordes det faktiskt vid toppmötet mellan EU och Kina den 1 april, så det är inte så länge sedan. Och både Sverige och EU har återkommande uttryckt vår oro över den här situationen för de mänskliga rättigheterna i Xinjiang. Och vi tog också upp situationen vid FNs råd för de mänskliga rättigheterna, och det var i mars.
Sen har ju, som jag också skrev i mitt interpellationssvar, EU antagit sanktioner mot både individer och enheter när det gäller kränkningar för mänskliga rättigheter just i Xinjiang. Och det gjorde vi samtidigt med Storbritannien, USA och Kanada som gjorde sanktioner mot samma aktörer just för att det skulle bli en enhällig och mycket starkare markering att detta inte är acceptabelt. Sen när det gäller organskörden och eventuella lagstiftningar så får vi se nu först vad remisserna på Santiago-konventionen kommer fram till, huruvida man ska gå vidare med lagstiftning eller något annat. Tack för talman. Tack så mycket, Markus Wiese, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack för talman. Jag har stor respekt för att man vill invänta remissvar och så rörande situationen just nu och så. Men en del av mig ställer mig lite frågande till hur man som regering inte kan säga att, ja, mer direkt att det är fel att syssla med den här typen av verksamhet eller vara delaktig av den här typen av verksamhet. I de här parlamenten som jag nämnt, där man fördömer, där har ju stödet för att se det här som fullkomligt obegripligt varit kompakt. Om vi tittar på Storbritannien då, som nu ska stifta ytterligare lag på det här, så finns det ingen opposition kring den här lagen. Jag ser inte vad det är man behöver diskutera. Det är en självklarhet att samtliga brittiska medborgare ska dömas för brott om det är så att de är delaktiga i eller själva medverkar till den här typen av företeelse. Så jag förstår inte hur man bara behöver invänta remissvar för det. För faktum är att det här är en pågående händelse. Det är någonting som sker just nu. Och då behöver man agera just nu. Och vidare så, om det är så att ministern ser att det som sker i Xinjiang är ett folkmord, vilka åtgärder kan man förvänta sig att utrikesministern och regeringen tar om det är så? Och kan vi förvänta oss att man driver på från regeringens sida för att utreda det som sker där eller på något sätt ge upprättelse till alla de offer som idag lider av det här förtrycket? Tack, fru talman. Tack för det. Utrikesminister Ann Linde, slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, situationen för de mänskliga rättigheterna i Kina är fortsatt allvarlig och Sverige och EUs ansträngningar för att uppmärksamma frågan i alla olika sammanhang fortsätter. Och som jag konstaterade tidigare så fördömer regeringen alla former av handel med mänskliga organ var i världen den sker. Och det är självklart att det är fel. Det behöver inte Markus Wiechel tvivla på. Och det är mer än så. Det är inte bara fel. Det är helt förkastligt. Och det är ju därför som Sverige har varit så aktiva i förhandlingarna för att få fram Santiago-konventionen eller Europarådets konvention mot handel mot mänskliga organ. Och här är det ett gränsöverskridande arbete som måste fortsätta. När det sen gäller de rapporter som har kommit om att oegentligheter förekommer när det gäller organtransplantation i Kina, så har EU tagit upp just det med Kina i den dialog som finns om mänskliga rättigheter. Och här har vi också tagit upp både Sverige bilateralt och EU bilateralt den oroande utvecklingen i Xinjiang. Och som jag sa tidigare, så när det gäller folkmord så det är ju en väldigt specifik folkmordskonvention och man måste ha insamlade bevis. Och det därför är första steget att FNs kommissarie för mänskliga rättigheter får access till Xinjiang, vilket hon inte har fått. Vi kommer att fortsätta kräva detta. Vi kommer att fortsätta ta upp de frågorna. Och när det gäller förfärligheten i detta så delar jag och Markus Wiechel vår upprördhet över det som sker. Tack, fru talman. Tack så mycket. Med det är debatten med anledning av interpellation 423 av Markus Wiese, Sverigedemokraterna, angående folkmord och ofrivillig organskörd i Kina avslutad.